God dag. Jag tänkte prova Coca-Cola Raspberry, Coca-Cola Hallon Zero. Jag drack ju nyligen Pepsi Max Hallon och jag gav den en 7 av 10 om jag minns rätt. Låt oss ponera att jag ger den här en 7 av 10 också. I så fall så är det så att den här är ändå snäppet bättre än Pepsi med samma hallon då, smak. För att Coca-Cola gillar jag mer. Så man kan ju säga så här, det är kanske den godaste Pepsin som finns, kanske jag ger en 10 av 10 då. Och den godaste Coca-Colan en 10 av 10. Men får jag välja, väljer jag Cola. Förstår ni min poäng? Coca-Cola. Sen kan det ju vara så här att den är sämre än Pepsi Raspberry Hallon. Det visar sig. Men jag ger betyg 0 till 10. Skål! Jag får dricka lite till. Jag fick ingen direkt hallonsmak. Nu börjar den komma lite i eftersmaken. Men jag kan ju säga att hallonpepsi smakade mer hallon, tror jag. Mer kraftfullt med hallonsmak. Tror jag, om jag inte minns helt fel. Men jag tar några klunkar till. Eftersmaken är en skön hallonsmak. Lite somrig känsla, om jag säger så. Men det är inte mycket hallon. Det skulle varit lite mer hallon i den här, måste jag säga. Så jag blev besviken. För den smakar knappt hallon, enligt min mening, lite grann. När man dricker det typ ingenting, eftersmaken lite grann. Och det drar ner kolasmaken också för övrigt. Så jag ger den här ett dåligt betyg. Den får en 6 av 10. Och då kan man ungefär jämföra Pepsin som fick en 7 av 10 då. Med samma då innehåll, hallon. Och då är det ungefär samma kan jag säga. Men jag blev lite besviken faktiskt, men jag ska dricka upp den ändå. Ha det bra, hej.